Jag gillar inte att mitt kontonummer åker omkring i cyberspace hur som helst. Det är därför jag gillar cash. Allt fler använder Swish. Och det är ju ett faktum att världen håller på att förändras, och hur lite vi än vill det så kommer kontanterna att försvinna. Och säkerheten, den har utvecklats idag. Ingen vill att du ska bli rånad. Ja, förutom rånad då förstås. Och det som är så bra med Swish är att om det är någon annan som har det så kan man jättelätt skicka över pengar. Ja, och så här enkelt är det. Jag trycker på Swish-figuren och betala. Sen väljer jag nu då Eva, för att hon har nu Swish, det har jag tvingat henne till, men hon vägrar ju använda den. Så jag får skoja upp henne lite, jag skickar 100 kronor. Och så kan man ju då skicka en liten hälsning också. Så skriver jag något snällt här. Köp något fint, skriver jag. Och innan jag trycker in koden till mitt bank-ID så kontrollerar jag här att det är rätt person. Det är det som ska motta pengarna. Och så trycker jag koden och swosh! Nu har hon dem. Oj, pling! Titta, 100 spänn. Swish från Kattis. Ja, och för att få hjälp att installera och använda Swish, vänd dig till din bank så hjälper de dig.